Så nu har jag gjort en modell uh, av vindkraftverken som jag tänkte vi kunde printa. Och här har jag räknat lite grann storlekar. Så de här är de i Dormsjö. Det som är vitt här är det som jag har matat in och det som är gult är beräknat. Och jag har tagit tid på det ungefär när det blåser som mest. Eller även va vanligtvis så är det ungefär Blåser normalt och blåser mycket så är det ungefär samma hastighet för att de ändrar på utväxlingen på, på bladen. Vridningen på bladen och utväxlingen i, i växellådan. Så det är ungefär 5 sekunder för ett varv. Och här har vi hastigheten på tippen. Så det här är siffror också jag har hittat från Ryssjöbo och kärnan som kommer finnas. Som man ser här att höjden från marken är Runt 38-30 meter för de här. Och hastigheten vid tippen. Om de snurrar i samma hastighet så blir det väldigt mycket. Är 384 km i timmen. Uh, ja, om man tar liksom. Uh, 10 sekunder för det var. Så är det den hastigheten. Men, men vi skriver in 5 här. Och sen. De här nybygge, 23, de nyaste är ungefär 280 meter. Men jag har inte någon siffra exakt på, på, uh, på raden, radien på roton Men jag uppskattar att det blir ungefär samma mark eller höjd. Men från marken till undervingen vingen kommer vara ungefär runt 40 meter. Så att jag, då, då blir det att radien blir 100. 20 meter och 240 meter i diameter. Och här har vi sveparean. Här är omkretsen och sveparean är ja, det är väl hela ytan där den fångar vind. Det här är så mycket kvadratmeter och den, de, den de stora här är redan på 22 000 kvadratmeter. Och den, den här är uppskattad till 45 000 kvadratmeter. Och här är, här är Ökningen i procent, så att om vi utgår från de här så är de här tre gånger större i yta Och de här blir sju gånger större i, i yta än de som finns i Dormsjö Sen har jag gjort en modell här i skala 1-400 Så att då blir om jag säger att radien på rotorn är 30 cm Så räknar den ut alla de här liksom så att på modellen, så kan vi se den. Så har jag hittat en motor som snurrar i 15 RPM rotation per minut. Så då blir typ hastigheten 17km h på den modellen. Och totala höjden på modellen är uh, 70cm Men jag kan visa det sen. Och navhöjd är från marken till Mitten av rotationen där, där, där rotorn är fäst. Liksom. Och sen så här har vi andra byggnader i skala 1-400. Som vi har här. Och då blir det att om vi bygger den här som är 70 cm hög. Så kan vi printa ut kyrkan. Jag måste mäta, jag har inte exakt siffrorna här. Men det blir ungefär 8 cm i höjd för de här byggnaderna. Och Turning Torso blir 47,5 cm i den skalan. Så det kan vara intressant att visa. Så, och sen så har jag hittat en motor här. Uh, som roterar, det fanns olika varianter men den här är 15 RPM och 3 volt står här den är en utväxling här. Och det så att finns en, en En ritning här. Som. <coughs> det har utgått också. Med mått och sånt där. Och sen Sen har jag hittat blinkande ledljus. Som funkar på 3 volt också. Som blinkar två gånger per sekund. Jag försökte hitta på en gång per sekund. Men Det. det får bli... Dubbelt så snabbt. Jag har inte hittat något annat. Och sen har batteripaket. de man har två batterier så får man tre volt. De är en och en halv volt styck då. Så då kan man koppla ihop det här. Så kan jag visa er jag har Turning tour så här. Och det här är rätt höjd. Så det här är en meter och två, det är 190 meter högt. Och sen så, jag vet inte hur det går att printa med så mycket små detaljer här med de här trådarna men den här modellen kommer bli, uh, så jag måste tillbaka hit. Ja den blir 47 centimeter hög då. Så att, ja. Vi får se om det går att printa. Men det, jag tror att man kan printa, med, på vissa ställen kan man få färgerna med också när man printar. Så det behöver inte vara någon bra hållfasthet på det materialet. Så det räcker att man, man får en visuell skala liksom. På det. Ja, och sen har jag kollat lite grann. 3D-printtjänst. Jag har inte kollat priser men det finns en uppsjö av både material och uh, tekniker. Liksom på. Så att, ja, det finns uh, olika här. Uh, uh, till exempel, det fanns, just för byggnader finns det någonting som heter bio. Uh, just det, vad heter den? Jag. Ja precis, den här är. Det är något biomaterial. Som har gjort på majs eller något sånt där. Som så man kan printa. Uh, Arkitekt heter det. Biobaserat. Uh, ja, så det är något sån natur. Om det är majs eller något sånt där. Så jag tror det kan funka bra. Just för modellerna. Och sen får man ha något annat material som håller lite bättre för, ja, för de här, för själva vinstnören som man kan visa här. Men det finns, det finns flera här man kan kontakta, de här är i Sverige, den, den och den. Sen så fanns det amerikanska eller interna, internationella. Man kan ladda upp en modell för att få ett pris. Men äh, ja, det är väl, jag har inte gjort, kommit så långt ännu. Och sen har vi äh, Kan jag visa er. Ja, just det här är måtten på, på fästet på motorn då. Så att här ser ni att det är, är 10mm och 12mm så här. Så infästningen här är äh, 9mm mellan. Och längden så ser ni att den här delen på motorn är lite kil. Det är en liten kil här som man kan fästa rotationen. Men jag ska visa er i FreeCAD här. Så du har jag gjort en modell här som är Den här delen är 40 cm Vingen är 30 Så då blir det 70 cm och foten här är 1 cm hög här och eftersom det är skala 1 1400 så blir den här motsvarar 10 meter. Nej 4 meter, 4 meter. Det är 1 centimeter. Och jag ska visa er lite grann hur jag har gjort vingen till exempel. Så att jag har utgått från vingprofiler som jag har roterat och skalat. Så att uh, det har jag gjort. Och Sen så har jag gjort en typ av infästning här. Så att man kan ändra vinkel på, på bladet om man vill det. Uh, så jag kan så in så. kan kan ta bort nosen så ser ni här att den går in här. Och Ni ser här även den här kilformade delen från motorn här. Uh, och sen som vi... Ta bort här. Så ser ni att här är infästningen för motorn. Så att det här, här kan man fästa in motorn. Skruv, skruvhålarna och utgången här. Och ni ser att här får, här får man plats med motorn här inne. Här. Om och, och man tänker sig att alla delar går att trycka. Man printar dem separat. Den här vingen är en del. Nosen är en del. Uh, navet en del, bakre navet en del och sen foten, eller masten och foten är också uh, olika delar. Ja, just det. Ja, så att det är tänkt och allting går att ändra parametriskt om man vill det. Till exempel nosen här. Ja, vi, kan gömma, vi kan gömma den här äh, foten här. Så. så det här är liksom, allting är parametriskt äh, så att jag kan ändra höjden här. Skriver det var 15 mm. Och jag kan ändra till Det här är någonting som inte fungerar. Jo. Nu var till sju här. Ja precis. Ni får en annan kurva här på, på nosen. Den ser lite spetsigare så. Och, ja Det är väl den tanken med den här modellen. Och här kan man exportera i ett format som går att använda i i ja precis, den här kommer rotera hela den delen. Och de Nosen är också kommer tryckas in i själva navet. Så det blir olika separata delar. Och om man, Ja precis. Ja, det blir, kommer det se ut så här. Och rotera.